här står den och glänser. Många har frågat vad som har hänt med den här och vad som är kvar. Bakbromsen är det som egentligen är kvar. Oket och cylindern. Det sitter ju originalcylinder kvar och den ska bytas ut mot den som ska passa till det här oket. Oket kommer att sitta här ungefär. Och ja, jag har beställt hem ny bromsslang och jag har allting för att göra det här nu. Men jag har väntat på grejer, det är därför det har tagit sån tid. Det här oket är flytande och då har man en glidpinne här. Och om jag ska göra ett fäste som den här passar på, så det får inte komma in vatten och skit in i den här, vars den här ska gå. Och då brukar man ha lite fett här på, men då måste man ju också ha en tätning, en damask. En sån här nämligen. Och det är den här som jag har väntat på, för att om jag ska kunna designa ett fäste då måste jag ha en sån här. Och FedEx har slarvat bort den i Örebro eller Jönköping, vars fan det nu var. Men man får ju bara prata med ett sånt automatiskt datasvar där om man inte är en företagskund med kundnummer, så det är ju kul i alla fall. Men CMS NL som jag köpte det här från, jag tog kontakt med dem och frågade om de kan ta kontakt med FedEx som vägrar att svara i telefon när man ringer. Och det kunde de göra och FedEx kom tillbaka efter typ en vecka och sa nej tyvärr, vi har slarvat bort den. Så CMS NL de skickade en ny åt mig gratis och då tog de ett annat fraktsätt än FedEx den här gången, tack och lov. Så jag har ritat upp lite mått. Jag hoppas det här är rätt mått nu, för jag har gjort den här skissen för typ, det måste vara 2 månader sedan i alla fall. Och jag har inte lust att mäta om allting för att sen bara komma fram till samma. Så jag ska köra på det här och hoppas att det är rätt. Sen är det inte helt skalenligt. Exempelvis ser det ut som att det här hålet är offset mot det där, alltså längre ditåt. Men så står det här att det är 0 mm. Sen ska ju rakt ovanför. När jag ritade upp det så antog jag att den skulle lite längre dit, men det ska den inte. Så ja, jag hoppas att det här kommer fungera. Om man har ett sånt här ok som sitter original, då är det väldigt enkelt att göra ett sånt här fäste. Det är bara att ta en plåt och så skär man ut ett fäste och så är det bra. Men det här är ju ett fastmonterat ok. Och det här oket som jag ska stoppa hit nu istället, det här MT-07-oket, det är flytande. Så man har alltså, fästena är flytande. Det ena fästet är där. Och så har du en glidpinne här som ska kunna glida in och ut. Det är för att det är ett enkolvsok såklart. Så att det är bara en kolv som trycker från ena hållet. Då måste ju oket kunna justera sig så att man får tryck från båda beläggen på skivan. Och då blir det mycket jobbigare att göra ett fäste också. För att jag ska göra ett fäste som passar för skruvhålen där. Den här urfasningen här. Sen här uppe vid glidpinnen måste det sitta något slags rör som inte är öppet på baksidan, för det får inte komma in vatten och smuts dit. Och så måste det gå ner på baksidan också en plåt här, eftersom att beläggen kan ju åka hur de vill. Det är själva fästet som ska hålla på plats dem. De har ju de här urtagen här. Och så kan de ju fjädra lite också. Så jag skulle vilja ha dem typ så där kanske att de sitter. Och just nu så är jag inte säker på hur just jag ska bygga det här fästet. Men jag kanske kommer på under tiden som jag gör det. Vi får väl se. Jag vill få färdigt den här moppen någon gång. Den står ju mitt i vägen här i verkstaden.
ingenting som kommer passa speciellt bra i det där hålet som är ovalt nu, så jag måste ta upp det lite till. Svarva den här lilla pluppen också här som ska ge härifrån. Och sen sitter den här så här. Så får den svets på baksidan. Och så kör så mycket ampere så jag måste nog flytta mig till någonstans var jag kommer åt ett 16 amperes uttag istället. För annars kommer jag bränna någon säkring. Så vitt jag vet i alla fall, om man får en sån här kula på tillsatspinnen, att det bara som, ja det blir en kula dit på, då håller man den för nära. För att när man inte sticker in tillsats, då måste du dra ut den en bit, annars blir den för varm och så smälter det och blir en kula där på. Och det är ett speciellt problem när man svetsar aluminium, har jag upptäckt. Medan den andra plåten svalnar så kan jag göra den här bakre plåten. Och nu gör jag den här ganska mycket för stor. Och så fräser jag till den sen när allting sitter ihop. Istället för att försöka göra den rätt i storlek nu och sen råkar jag göra den för liten. Någon kanske undrar varför jag ibland använder en borr, ibland använder jag en pinnfräs, bara när jag ska göra samma sak, jag ska bara göra ett hål rätt igenom. När jag gjorde hål här uppe, det där och det hålet, då använde jag pinnfräsar att dyka igenom med för två anledningar. För det första så är väl en pinnfräs, jag tror att den gör den håller bättre toleranser när man borrar med den, för att den är mycket kortare så den flexar inte lika mycket. Men den största anledningen är bara för att typ alla mina spiralborrar har slirat i borrsjucken, eftersom att jag har en Milwaukee borrmaskin och de kan inte göra en borrsjuck som fungerar. Så de är ju typ förstörd i skaftet, alla spiralborrar jag har. Men den här har ju morsekona och det har inte Milwaukee kommit med ännu. Så den här ser ju bra ut. Så där. Om ni inte har förstått det redan så är det här som hjulaxeln ska igenom. Här går det här själva stoppet i svingen. Jag är inte säker på om den här kommer passa till det där stoppet, eller om det blir så att om hjulet står hitåt och så sitter den här med bromsskivan här emellan då, så kanske det här stoppet inte når till den här. Och blir det så, då hittar jag på någonting. Förlänger ut den här eller förlänger det där stoppet kanske. Ja, jag löser det då i alla fall. Det är små bekymmer. Nu skulle jag egentligen behöva få veta just hur den här plåten behöver fräsas ur för att det ska passa. Men jag tror inte att det går att ens nästan montera det här. Om jag var rädd att jag inte hade brått så nog djupt där. Men det har jag. Det är bara att den tar i lite här och där. Och när jag får det att passa så att jag kan skruva i den här skruven dit i, då kan jag bara rita på utsidan hur det ska gå.
Men fram tills det så måste jag typ fila ur lite grann, prova igen, fram och tillbaka tills jag får den att kunna skruvas fast ens. Nu verkar det passa. Skjuter på den. Jag har inte gradat av den här ännu. Så rundar jag kanterna lite på den så kommer den att gå i. Så kan man hitta skruvhålet. Där. Avståndet på skruvhålen blev rätt så. Min tumstock verkar ju vara rätt kalibrerad ännu. Så det är någonting. Och så ska den ju upp. Kan jag rita i det här också så jag har någonting att gå efter. Vars jag ska. Så. Nu är inte det här några fina radier jag får här direkt. Men det blir nog bra. Den ser glad ut i alla fall. Man får vara nöjd för det lilla. Jag har monterat den här fjädern som sitter här under beläggen. Det finns ju märken här bak på skrikplattan från var den har suttit. För man kan ju låta den vara här. Man kan trycka den ända så långt in. Det är ju så här långt den fjädrar. Och enligt märkena så har den varit typ här. Så då har jag satt i maskeringstejp hit på. Och så markerat då med spritpenna bara här på var den här kanten här går. Så tänker jag mig att jag kanske kan göra så här. Ni kanske såg just att jag fräste det här med en vinkeländerfräs, den här ytan. Och det är för att jag råkade göra den i fel vinkel. Den här som jag fräste rakt över här. Den följer ju alltså den här vinkeln. Det var ju det jag ritsade efter. Och belägget går inte. Den kommer ju inte ut i 90 grader. Utan den är på en vinkel, den står ju lite så här. Så det blev ju lite tokigt där. Så jag har rättat till den här vinkeln så det ser rätt ut nu. Det här blir alltså de här stålinsatserna.
Typiskt. Ändå är de på 100-delen exakt samma. Kanske jag måste fixa ett nytt skruvstycke någon gång. Nu satt inte fast alls, det har inte ens tagit skada. Nu knuffar bara iväg den. Jag ska fräsa de här nu så att det blir bara 4 mm kvar här nere, fast det ska vara en vinkel så den är 4 x 4 eller 4 x 4. Det kommer vara i alla fall 4 mm gods kvar där och här, så mycket av det ska bort. Och då tänkte jag sätta den så här och fräsa bort det, men då får det bara sticka ner 4 mm max så jag inte fräser in i skruvstycket. Tänkte jag, det finns säkert någon som inte vet det här. Ett sånt här vanligt skjutmått. Mäter in i diameter här såklart. Ytterdiameter med den. De flesta vet bara att man använder den här för att mäta hur djupt någonting är. Men man kan ju använda det här avståndet här emellan också. Så här. Då sitter den mycket planare. Jag har 6,9 mm har jag ner till mina paralleller här, så jag måste ju ha någonting här emellan ännu. Eller högre paralleller bara. Så. Så. Det är viktigt att man kan få dit bromsoket med beläggen på inskjutna så här, så att det inte blir något tjorv. Att man måste ta loss hela fästet från hojen varje gång man ska bort med oket. Inte för att det är så ofta det händer direkt, men det där blir bra. Den ligger mot här. Just som jag planerade. Det hade ju inte gjort något om den stack ut längre ditåt också, men det är flera millimeter här så det kommer hålla utan problem. Så där jag har hängt dit den nu. Den kan ramla ner så. Alltså att den inte sticker ut nog långt. Det verkar som det i början i alla fall. Men när jag trycker den hela vägen hitåt alltså, så att det här belägget ligger mot hela vägen, då kan den inte trilla av där. Men jag tror att jag måste få den lite mer gods hitåt ändå. Någonting måste jag göra där. Men innan jag vet just var jag vill ha den här, så ska jag nog sätta ihop bromssystemet. Alltså
koppla på den här. Jag måste ge ett fäste till den här och koppla på den och lufta systemet och få den att faktiskt kunna bromsa. För då kommer den ju som vilja själv centrera var den ska vara, och så kan jag då mäta hur breda bussningarna ska vara och så vidare. Som det ser ut nu så har jag gjort ett litet felmått så att oket sitter onödigt högt upp. Så jag ska se om jag inte kan flytta ner det lite. Jag måste göra om hålen här nere då. Typ sätta i pluggar och svetsa igen och borra dem på nytt ställe. Men vad fan. Så ska börja fräsa ner den här biten. Det här kommer bli fästet för bromscylindern. Och om någon inte trodde på mig när jag sparade alla de där bitarna, istället för att fräsa bort så kapade jag bort alla de här bitarna ur den här fyrkantsstången när jag gjorde bromsoksfästena dit fram. Det här är en av de bitarna och nu blir det ett annat fäste. Istället för att slänga allting i soporna. Den här fasen här, den skulle inte egentligen vara rak parallell där med, men som ni kanske har sett så blev den det. Så jag får göra om det där i framtiden om det är någonting som jag stör mig på nog mycket. Provmonterade den just och insåg att den här är för hög just nu. Så jag ska försänka typ 2 mm djupare och sen fräser jag av 2 mm på ytan här.
Där. Passar ganska bra ändå. Se om den passar nu på moppen. Se om den ska gå in hit när jag har fästet på eller om det inte får plats. Nej, så där. Så. Ska se om jag kan släppa på den här skruven här. Så kan jag dra efter den här bromsslangen lite. Kommer den inte upp är det gängpaj på den här. Ja, men Viktor har monterat den genomgående med en låsmutter. Det fanns en tid då jag inte heller hade gängtappar hemma. Jaha. Så. Går den där nere i spåret. Perfekt. Den här. Den där kan ju dra åt helvete. Trasig ur kartong. Skrot. Det där är en M6 va? Ja, där är M6 gänga. Ja, lägger den där så länge. Den här har för litet hål. Den vill ha en M5 den där. Jaha, så där. Mycket lättare. Så då skruvar vi fast den där. Så. För att kunna göra färdigt fästet så vill jag ju lufta bromssystemet och få den att faktiskt spänna fast hit så jag ser var den naturligt som vill hamna. Och för att kunna lufta systemet så måste jag ha en pedal som passar hit. Den här är lite för kort och lite fel vinkel så jag ska kapa av den där och göra om den lite så att det passar.
Det är själva bromscylindern som bottnar, inte pedalen. Så jag vet att den går tillbaka nog långt. Och den bottnar åt det hållet också. Så det är bra. Nu ska jag lufta det här. Bara vätska här. Okej. Vi har tryck redan här. Verkar det här var bra. Man ser direkt när man trycker på bromsen så justerar oket till sig så den hittar som hem. Den här bromsen känns redan bättre på pedalen än vad den gamla bromsen någonsin kände. Det är bara en jobbig sak. Jag tror jag vill flytta hela oket neråt lite grann. Så jag måste typ svetsa igen de där hålen där nere och borra om dem på ett annat ställe. Men jag är rädd att den här plåten ska dra sig. Jag svarvar en plugg och stoppar hit i skruvhålet, så ska jag svetsa igen den och så borrar jag nytt skruvhål en bit bort. Så jag ska sänka den 11 mm här, eller jag höjer upp skruvhålet, men så att oket kommer ner 11 mm här och vid spåret här borta så blir det 5 mm. Sådär. Det är som gjort för det här. Så. Nu står skruvstycket på en vinkel så här. Så ska jag fräsa det här. Och anledningen är bara för att jag vill få oket att hamna lite i vinkel jämfört med skruvhålet och det här spåret. Men det är svårt att flytta de här nu. Och spåret måste ändå göras om. Så jag ska fräsa upp det här bara så att det blir bredare. Jag gissar på att det kommer bli typ 20 mm, någonting sånt brett. Kanske lite mer till och med. Sen ska jag göra en insats som jag kan stoppa i dit och så svetsar jag den runt om. Då får jag den att komma upp nog långt hitåt också så att den inte kan glida av. Så jag har monterat den igen. Jag gjorde en liten bussning in i det här skruvhålet bara så att den ska sitta rätt nu. Det är inte rätt mått på den, men ytter- och innerdiametern är rätt. Så nu ska jag hålla i bromsen så att den sätter sig var den vill vara, och så måste jag mäta mellanrummet mellan fälgen
eller mellan lagret blir det, och den här plåten. För jag vet ju hur långa distanserna och det här fästet som satt här original var. Och det är ju det måttet jag måste få på den plåten, inre distansen och yttre distansen. Så jag vet plåten, så jag måste räkna ut vad den här inre blir, då blir ju den yttre det som blir kvar. För att när man drar åt muttrarna här på hjulaxeln, då kommer man att klämma ihop svingen just lite grann. Och innan jag har fått den att klämma ihop så mycket den vill, så vet ju inte jag hur den här ska sitta. Syns det där? Ja, så då vet ju inte jag hur den här ska sitta. För just nu är den bara instucken hit i. Det blev riktigt bra i alla fall, höjdjusteringen jag gjorde. Den kommer just vid ovankant, så den tar hela belägget fram och bak. Nu är det dags igen. Det är nästan slutet av mars nu. 21 mars är det. Och jag har inte rört den här sedan typ december. Jag tror det var kring jul. Så nu är det dags. Jag har luftat bromssystemet och fått den att sitta rätt. Markerat ut var den här ska sitta i fästet. Så nu måste jag ta bort fästet, ta loss allting och svetsa den. Och så snygga till fästet lite. Det ser ju lite fyrkantigt ut. Sen borde egentligen bakbromsen vara färdig. Nu är det nära. Den här biten här, det här som stålbiten här som bromsbeläggen ska ligga mot. Den var lite för kort på den här sidan, såg jag. Så jag har gjort den så att den är lite överhängande, så att den fångar belägget ordentligt. Det var bara just och precis att den låg emot. Se om den här går på. Och jag vill inte skada den nu, för jag vet hur länge man får vänta på en ny. Där, nu.
Jag kan inte montera den här sen, alltså över läppen sen såklart när oket sitter här, så jag måste göra i den här ordningen. Jag tror att jag kan dra på den över glidpinnen i alla fall. Hoppas på det. Där. Så. Ja. Så sitter den fast. Så där är någonting. Då är bakbromsen monterad. Jag måste sätta fast bromsslangen på något sätt hit. Säkert bara en likadan klämma som där inne. Måste köpa någon. För jag har haft den lös så här förut. Och då får den i bakdäcket och så gick det hål i slangen. Och det är inte så bra. Så det måste jag sätta fast. Men det tar jag någon annan gång. Allt verkar passa. Jag har provbromsat och den fungerar så. Man får ju se hur bra den funkar sen ordentligt när man kör. Men det var allt för den här gången i alla fall. Så får vi se när nästa kommer.